Og det er noen ting. Lite pommes frites. Og ned der. Det var litt for lite. Litt mer pommes frites. Det blir... Det er sånn som at det er bra på hånd. Så. Ned i fløret. Og så skal jeg sende på min lilla svans. Gaflest punkler. Her liksom. Hele grillen. Jobber litt. Men hold litt. Det er krydder som her med peppa mitt. Og litt salt. Det blir bra. Det er mye matlåda. Også til låget. Da blir det til makaron. Om man sier så. Så här kan jag lägga in i frysen igen, lite förberett bara. Så. Nu kommer det här bli. Så. Ja, nu är det stängt där. Så. Så gikk det kul da. Njønt da. Vi tar opp en jobba. Men at det tørs er nok evig hele jobben, så kan man like gjerne gjøre så her. Så på seg. Ta det her. Og slenge ned i sukkerne. Så kan man gå ut i sukkerne sånn der masjerkatt. Liksom. Tenkte jeg. Så holder man nesten litt det. Typ sånn her, liksom. Da slipper det bli så mye. Om man säger så. Samla upp det där skiten. Och ner upp på den här sidan. Men att man väntar på att maten ska bli klar så. Det finns alltid någonting att göra under tiden så. Så. Se, jag köpte till någon med grillat nu är längst där. Nej, så det är bara att ta en styr. Så tar jag rakt igenom. Ja, det här är ju faktiskt ganska lovande ut nästan. Lite till bara. Det var lite, lite hårt att ta så. Lite till. Det kan man lika gärna dela de andra. Lite också. Då går det lite fort och grilla om man säger så. Anser jag. Så. Det är lite varmt, så får jag lägga en kockfjus som är nästan färdig. Så. Där är det fint. Så är jag. Nu är jag nöjd. Nu har jag delat på alla kockfjuserna. Oj, vad mycket mat det här ser ut på att bli nu. Det behöver väl min matlåda. Så. Så. Det här är genomstekt nu. Enklare genomstekt. Så. Man håller på skit så att det blir brant. För brant tänkte. Men lite färg är ju ingenting så. Så kör jag framboa. Nu är det där färdigt. Enklare. Låter det rinna lite. Ta en tallrik. Baka lite.
Det er det du bygger. Nå får jeg mer konkret på hans og sand. Og sånn stenger man av til øynene. Og når jeg skal brenne sønder, så tenkte jeg at jeg tar bare en matlåde. Bare så her. Og slenger i allting der. Når jeg begynner å avstenge, så... Men den er jo fortfarlig varm, så... Så man gjør så her. Slenger i. Det man ikke skal hjelpe nå, så... Jeg var mer hungrig, så det bare jeg tar og hentet. Just det, for frittene er ikke saltere. Det har vi saltet. Salt. Og lite for fritt jeg tog. Så nå har jeg tog lite mer, tror jeg. Så der. Nå er det mer lagom. Jeg tar et par fötter lite bara. Jag tar sådär någonting. Tre köttbitar, det här blir nog bra. Se vad jag har i kylskåpet. Ketchup. Det går alltid an. Sådär då. Det blir lite ketchup på det här så. Singeling allesammans. Det här var min matlagning idag.